Jag har med ditt brottsregister. Ja. Kolla här. Det är rätt långt. Ja, det är det. 3 meter. Här är första. 95. Då var du 15. Ja. Det där pappret kunde ha varit långt som helst liksom, om man skulle vara dömd för alla saker. Så att man tänker väl att det här är inte så farligt. Ja, vi hör hur det är någon där inne. Och så kommer han ut. Alldeles blodig. Går och suger för sina händer. De vill ju påstå att jag har gjort inbrott i den här villan. Alltså jag tycker det är lite konstigt att de tror att jag har gjort det överhuvudtaget. Du var ju där inne. Ja visst, absolut. Visst var det. Men det var ju så att jag hade följt efter 2 stycken killar på en moped som hade gjort inbrott i 2 stycken bilar innan. Som jag och min kompis satt och såg på. Så tänkte jag att jag skulle göra någonting bra för en gångs skull. Jag fokuserade mest på att bara hålla koll på han så han inte sticker. Hade jag varit den som hade gjort brottet så hade jag åkt därifrån. Det är det som är så löjligt. Och dels hade jag haft handskar på mig om jag hade begått ett sånt brott. Det här, det är 39 avsnitt i brottsregistret. Ja. Vad tänker du när du ser det? Det är bedrövligt. Det är jättetråkigt. Är det fler brott du har begått än de som du har? Oh ja. Om du skulle ta det där pappret kanske det skulle bli några mil. Några mil? Det här är 3 meter. Ja. Men ändå så döms det här. Du döms till böter, till fängelse. Du ger in i folks hem. Ta med prylar därifrån. Det är inte meningen, det är absolut inte meningen emot familjen att göra dem ledsna på det sättet. Utan man tänker väl inte på det sättet. När man begår ett brott. Vad tänker du på då? Man tänker på att man har gjort sig lite pengar. Det är väl det för stunden liksom. Man blir så egoistisk på något sätt när man är inne i det här. 95, då var det trafikbrott. Ja, jag vet inte om det är kanske första omgången som jag var dömd eller... Ja, det var då du blev straffmyndig. Men det började tidigare så? Ja, det gjorde det. Man stal bilar, boffade bensin och började röka hasch, amfetamin, LSD, ja, allt. Jag bodde ju på LVU där också. Allting började väl med det där LVU tror jag. Att man varit bortförd från föräldrarna. Du fick det inte bättre på de här familjen? Nej, det var bara sämre. Jag rymde ju hela tiden hem till pappa. Jag ville ju bara bo hemma liksom. Och familjemedlemmar då? Min syster har ju gått väldigt ut för både med brott och med missbruk. Sen har jag en bror som är 1,5 år yngre än mig bara. Han har seta 10 år effektivt ungefär. Och nu fick han varit dömd till 6 års fängelse igen då, för grovt rån och sånt där. Jag har kontakt med min pappa. Han begår väl inga brott direkt. Han är väl bara ledsen för att han har haft hjärtinfarkter och sånt där nyligen. Och det kan ju bero på oss. 2001, då är det rån. Du döms här till fängelse på 2 år och 3 månader. Mm. Och det hjälper inte? Nej. Hos mig, det är ju vetskapen bara om att jag kan göra det här för att kunna få pengarna. Det är så enkelt. Ta bara 1 minut så har jag pengarna. Vad man än gör. Något inbrott eller en smash and grab eller vad som helst. Tidigare år har jag inte brytt mig för 5 öre. Det är väl sista åren nu som har börjat fundera på allvaret i det hela med... Just med att jag har en son som har vuxit upp och är ganska stor och förstår ganska mycket just nu. Och jag vill absolut, han betyder allt för mig. Folk är ju väldigt upprörda över den här vardagsbrottsligheten, den här återfallsförbrytarna. Sådana som du då, som återkommer och stjäl och gör inbrott och om igen, släpps och fortsätter igen. Mm.
Man tycker liksom att det måste ta ett slut. Jo, men det spelar ingen roll om jag kommer in till frivården efter ett fängelsestraff och så sitter jag och berättar hela min life story. Det har ingen betydelse alls. Det är ingenting som skrivs ner, vissa, några rader så där, bara det ska se bra ut. Men det händer aldrig någonting. Utan de som sitter där, det är ju nyutbildade som inte vet någonting om varken kriminalitet eller droger eller någonting. Du behöver en inkomst som du, och inte 3 600 kronor. Du behöver ett jobb, du behöver en bostad. Det är A och O liksom. Släpps du ut utan det, det är kört. Du börjar om, det är enkelt är det bara. Du måste ju klara det liksom. Leif, du har väl träffat många kriminella under ditt yrkesliv. Hur representativ är den här killen? Han är en arketyp. Det är så här de ser ut. En missbrukare som livnär sig på själarna. Ja. Och bostadsinbrott är den klassiska inkomstkällan. Och han har då varit föremål för samhällsinsatser ända sedan han var liten. Det är familjehemsplaceringar, det är socialtjänsten, kriminalvården, frivården. Ja. Varför lyckas ingen få honom att lägga av? Nej, dels så saknar han viljan att försöka vända till ett annat liv. Och sen så är han ju missbrukare. Och det är en ganska bra garanti för återfall. Och han kommer ju återfalla hela tiden här, va? Återfallsrisken för honom är nästan 100%. Anledningen till att den inte är 100% är att de också har hög dödlighet, va? Mm. 80% är det missbruk. För... Ja, men det är generellt. Ja. Den här gubben, han är dömd mer än 6 gånger. Ja. Hur stor är sannolikheten för att den som är dömd till fängelse 6 gånger kommer att återfalla en 7:e gång? Den är ungefär 100% minus den procenten som inte hinner beroende på att de dör på grund av sitt missbruk. Och det kommer han hålla på med tills han blir för gammal för att orka göra det här. Va? Hur långt skulle det här 3-metersutdraget ha varit om allt som man har hittat på under de här åren hade hamnat där? Ja, det skulle vara ungefär 60 meter. Så att, men det där med en kilometer, det köper jag inte. Men 60 meter, det är ganska långt. Ja. Har inte samhället då en skyldighet att lyckas i behandlingen av såna här killar? Jo, visst. Men det är ju att sätta dem i finkan då livet ut. Va? Finns det ingen annan lösning? Ja, det är ju, jag vet inte om det är någon lösning direkt. Men det är ju naturligtvis ett sätt att ta dem av banan. Va? Och ett mycket dyrbart sätt att ta dem av banan. I och med att vårdkostnaden för en sån här som han ligger ju faktiskt uppemot 1 miljon per år. Va? Men allvarligt, alltså... Menar du att det inte går att rehabilitera en sån här kille? Nej, vi har i vart fall inte hittat något sätt att göra det. Det har vi inte, trots att många har försökt i väldigt många år och i väldigt många länder. Så har man inte hittat något enkelt sätt. Så. Han beskriver här hur han träffar unga socialsekreterare som inte vet någonting om droger och kriminalitet. Det spelar ingen roll om han berättar sitt livshistoria. Nej, det är riktigt, va? Och så. Och det är ett bra sätt för dem. Det enklaste om du sitter i den här positionen som ung socialsekreterare, det är ju att vara snäll, va? Det är ett annat sätt att slippa lyssna och ta åt sig och sådär. Till deras försvar kan då sägas att det är ganska ointressant vad de skriver i sina papper, för det blir inga påföljder ändå. Men kan det inte finnas någon typ av hjälp? Jo, om man kan hitta något sätt att få dem att sluta med sitt missbruk. Då ökar sannolikheten väsentligt. Just den här killen är ju inte väldigt djupt inne i sitt missbruk. Alltså han har perioder då han inte missbrukar så mycket. Ja, enligt vad han själv säger. Ja. Det är inte jag så säker på faktiskt. Okej. Okay. Så att det är bara det är missbruket som det är en kärnfaktor. Det är inte den enda, men jag tror att det är den enskilt viktigaste. Faktiskt. Han var ju också inne på det här 3 880 kronor i månaden plus boende och sjukvård. Det räcker inte, påstår han. Nej, det är klart det inte gör. Inte om man lever som han. Mm. Det finns ju tonvis med pensionärer som inte har det kontantbeloppet över när hyran är betald. Så att det här är en problematisk grupp. Den är inget kul alls. Jag förstår om en stor del av befolkningen letar upp sig på dem. Det visar bara att en stor del av befolkningen är normal. Vi kanske kan återkomma till honom om något år och se hur det går. Ja, det kommer gå ett helvete för honom.
Så det, vi behöver inte återkomma av det skälet. Men om du vill bekräfta det jag säger nu så ska vi naturligtvis göra det. Mm. Han kanske kan ta det här som en utmaning. Visa ja, att verkligen. Du har fel. Ja, okej. Okay. Och då kommer jag vara den första att erkänna detta. Va? Ja. Och se till att försöka hjälpa honom. Men inte i nuläget, för jag hör ju hur han låter. Va? Det är så här de låter när de träffar sådana som dig. Va? Mm. Du är ännu en av de där socialt bekymrade. På tillräckligt långt avstånd människorna som man träffar hela tiden. Ja. Ja, jag hör vad du säger. Vi får se hur det går.